Nu ska jag visa några olika ekvationslösningar. Vi börjar med den här. X plus 23 är lika med 34. Och då är det viktigt att man har koll på att det är lika med tecknet. Betyder ju alltid att det ska vara lika mycket på den sidan som på den sidan. Och vi vill veta vad x är. Och då kan vi göra så här. Eftersom det står x plus 23. Om vi då skriver x plus 23 minus 23. Då skulle vi få bort 23 eftersom de där två tar ut varandra. Så vi bara har x kvar. Men eftersom man måste göra samma sak på båda sidorna med lika med tecknet. Eftersom det ska vara lika mycket på båda sidorna hela tiden. Så måste vi, om vi gör något på vänstra sidan, göra samma sak på högra. Så då måste vi göra 34 minus 23 här också. Alltså vi har tagit minus 23 på båda sidorna. Och tack vare att vi har gjort det så får vi bort de här två. Så vi bara har x kvar. Och då ser vi att x måste alltså vara 34 minus 23, alltså 11. Så x är 11. Det kan vi också testa genom att sätta in 11 där. Och se att 11 plus 23 är ju 34. Då stämmer det. Vi tar en med subtraktion också. X minus 12 är lika med 6. Här vill vi också få bort den här 12:an på något sätt så att vi har x ensamt. Då gör vi så att vi tar x minus 12 stod det. Och så tar vi plus 12 eftersom minus 12 och plus 12 det blir 0 tillsammans. Och då måste vi göra samma sak på högra sidan. Alltså 6 plus 12. Vi lägger alltså till 12 på både höger och vänster sida. Och då gäller ju fortfarande lika med tecknet. Att det är lika mycket på båda sidorna. Men vi blir av med de här 12:orna. Så att vi har bara x kvar. Och svaret blir då 18. Och på samma sätt kan vi sätta in 18 här och se att det stämmer. 18 minus 12 är ju 6. Ja, det stämde. Då ska vi titta på en med multiplikation. Och då tar vi 7x är lika med 21. Det betyder ju 7 gånger x. Så att det är därför jag säger att det är multiplikation. Men man sätter inte ut det tecknet i ekvationer. Här kan vi göra så här. Att vi, för att bli av med den här 7:an, det är ju multiplikation. Så kan vi ta det omvända räknesättet, alltså division. Och dela med 7 här alltså. Så 7 gånger x delat med 7. Då tar de här 7:orna ut varandra. Och då måste vi göra samma sak på högra sidan. Så att det är lika med tecknet fortfarande stämmer. De där 7:orna kan vi då stryka. Och x blir då 21 delat med 7 som är 3. Vi kan kontrollera att 7 gånger 3 är 21. Det stämmer. Då tar vi en sista med division. X delat med 5. Är lika med 7. Och då vill vi bli av med den här 5:an för att få x ensamt. Och det gör vi ju enklast genom att ta motsatta räknesättet i division som är multiplikation. Och för att få bort den här 5:an behöver vi multiplicera det här. Vi kan se det som ett bråk. Multiplicera det med en 5:a. Så 5 gånger x delat med 5 blir x. De där 5:orna tar ut varandra. Och har vi gjort det på vänstra sidan måste vi göra samma sak på högra sidan. Alltså multiplicera med 5 där också så att det fortfarande är lika mycket på båda sidorna. 5:orna tar ut varann. Vi har x kvar. Och 7 gånger 5 är 35. Och vi kan kontrollera igen här. 35 delat med 5 är ju 7. Så det stämmer.